Den 19 september så släppte Apple en ganska stor uppdatering till operativsystemet för iPhone. Den hette iOS 11. Och som den stora uppdateringen det var så är det ju naturligtvis någonting som många människor har jobbat länge med. Och nu, nio dagar senare, så kom 11.01. En liten uppdatering för eh, vanliga användare. 11.1, en lite större uppdatering. En betaversion för sådana som har utvecklarlicens som jag. Och Då kan man ju tycka, är Apple helt usla? Vad fan är det som händer? Nio dagar och sen kommer det en, en bugfix, liksom. Men det är inte så konstigt för det är lite grann så där det funkar idag. Det här med, med mjukvara, det är en ständig rörelse idag. Jag var med på den tiden när en uppdatering av Cork Express skedde en gång i halvåret, en gång om året och det bestod av att det kom en DHL-lastbil med, med stora flyttkartonger med disketter och det var ett stort halabaloo med allting som gick sönder av uppdateringen och ska vi upp, vissa program ville man inte alls uppdatera. Ja, nu du vet, det, här, det var ett helt annat tänk då. Och någonting har förändrats tror jag kanske framförallt sedan iPhone lanserades. Så det är ju samma sak på Android-sidan men iPhone har ju varit lite grann ikonisk för att driva den här utvecklingen. Det är ju ofta den man pratar om. Och i och med App Store så ni vet, varenda kotte här ute, vi allihopa, vi har alltid uppdateringar av våra program som ligger och väntar på Så det har ju blivit ett, ett mindset. Att, att mjukvara är inte någonting som man skriver ihop och sen är det klart. Utan det är någonting som är i ständig utveckling. Och Man pratar ju ofta om det där som med flashiga termer som så här, Real artist Ship och Done is better than perfect. Men det handlar ju egentligen inte om att man vill släppa någonting som är imperfekt. Utan det handlar om att man har förstått att man kommer aldrig att bli färdig med mjukvara. Och det här har ju också fått effekter på, på lite andra plan. Jag tänker till exempel när vi redan 93-94, när vi byggde upp organisationen runt aftonbladet.se så bestämde vi oss tidigt för att vi behöver ha egna tekniker här. Det kan inte vara så att utvecklingen av Aftonbladet.se är någonting som går i cykler där vi ska springa ut på stan och vi ska shoppa tekniker och, och, och nya företag som ska göra nya versioner till oss. Utan det här måste in i huset och vara en del av kärnverksamheten. Och Likadant ser det ut i, i bra kommuner idag. Helsingborg stad till exempel har en, en utvecklargrupp. det betyder ju inte att de sitter och bygger allting från början. Utan de lägger, om vi pratar webben till exempel, så lägger man Wordpress i botten och sen har man utvecklare som ser till att hålla Wordpress uppdaterad, skruva till de specifika funktioner man vill ha. Plocka open source-bibliotek där ute med bra funktioner och tjänster och integrera i plattformen. Eh, att eh, integrera andra tredjepart-tjänster i plattformen och Och det här är en ständig rörelse. Det är inte så att, nej men nu har vi byggt webb, nu är vi färdiga med det för i år. Det är inte så det funkar längre. Och Jag tror att vi behöver ta med oss det förhållningssättet även utanför mjukvara. Om vi tittar på reklambranschen till exempel så var det ju tidigare så att man jobbar och jobbar och jobbar och, jobbar och, jobbar och filade på den här kampanjen och gjorde den 100% färdig och sen släppte man den och sen ja nu går vi hem och dricker champagne för nu är vi klara. Idag, om du jobbar i marknadsföringsbranschen så vet du att i det ögonblicket när du trycker på knappen och släpper ut din kampanj, det är i det ögonblicket som det, som det stora arbetet börjar. Och jag skulle nog kunna tänka mig att vi kan ta och implementera det där i fler branscher och kanske till och med i vårt vardagsliv. Hur skulle vår vardag se ut om vi hade arbetat lite mer iterativt med den? Jag vet inte exakt hur det ska se ut men det kan vi väl klura på tillsammans. Anyway, ständiga uppdateringar, så kommer det att vara.